befinner oss cirka 20 mil från Töreboda i Gislaved med en ny vägsträckning som ska ske. Väg 27 ska dras igenom utanför Gislaved. Den här bron är ju lite speciell för den är en av Sveriges längsta frihängande broar. Den är 47 meter lång och sen går den över vatten. Och den gör det lite speciellt att bygga den. Vi har kombinerat limträ med smide. Och att det ska sen sättas ihop och så ska det passas. Och i det här fallet så har det passat väldigt bra. De tillverkarna av smiden har gjort ett väldigt bra jobb och mina killar, eller killarna i fabriken har gjort väldigt bra jobb också då. Så att det har passat när vi har lyft ut det här. Ja, det är klart att Moälven har ju en erfarenhet av brotillverkning. Och det har ju gjort att vi har klarat det här då. Att lägga däck så här, det är vi vana vid att göra. Det är ju normalt, men att kombinera det med bågar är lite ovanligt. Med den kunskapen som finns i företaget har det fungerat väldigt bra. I Sverige kommer det mer och mer det här med träbroar. Och det finns ett önskemål från regeringen att man ska använda mer trä, både i byggbranschen och även bland broar. Så att vi slåss emot stål och betong. Och de som köper tycker det är bra för att det går ganska fort att montera en sån här bro. Man slipper massa ställningar över vatten över andra vägar, utan vi kör hit element och sen lyfter vi ut dem och monterar ihop dem, så det går väldigt fort när vi väl börjar. Montaget på den här bron har varit 6 veckor. Hittills är vi mycket nöjda med resultatet då, va? Det har stämt med planeringen, det har stämt med montaget, så att de 6 veckorna gick fortare än jag trodde.